Hej allesammans, välkomna tillbaka. Idag kör vi alltså budgetvarianten utav om jag bara får behålla en. Och det här är alltså en video som jag gjort tidigare på kanalen och jag har spelat in high-end-varianten, så jag hoppas att ni är sugna, för nu ska vi alltså prata om jag bara får behålla en enda liten produkt i varje kategori, budget edition. Och jag började med ögonskuggor på high-end videon, så jag tänker att jag gör det även här. Det första är neutrala paletten, och den neutrala paletten som jag skulle behålla med bara för att behålla en är det här. Det här är Jaclyn Hills collab tillsammans med Morphe. Och jag har pratat om det här tidigare, det här har varit min favorit sen tidigare. Och jag älskar den här, förutom att den har lite pops of colors så har den allt man behöver i en neutral palett. Min är hela skitig, för jag köpte den här när den här lanserades. Jag har en helt ny med den nya formulan, jag tror nämligen att de har gjort om den. Men jag har inte testat den än, det här är alltså originalet, jag vill bara ha det sagt. Om jag bara får behålla en så är det här en så bra palett. Och här finns allting som jag kan tänkas behöva när jag sminkar mig. Om jag vill göra något neutralare, något mörkare, något färggladare, pops of color, you name it, I love it. Så det här är definitivt mitt neutrala pick i budget editionen. Och den färgglada är ingen chock till er, ni kommer att ha hört det 1000 gånger förut, ni kommer att höra det 1000 gånger igen. Och det här är en relativt ny palett, för de har bytt paketering, så jag köpte den nya för att ni ska se paketeringen. Men det här är alltså Bright Matte ifrån Beauty Bay. Det här är alltså deras pan med bara matta skuggor, och jag har haft den återigen ända sedan lansering, men de har nyligen bytt utsidan utav de här paletterna, och då passade jag på att köpa en ny och så gav jag bort min gamla till en vän. Absolut fantastisk. Älskar, älskar, älskar. Det här är antagligen min favoritfärgglada palett i hela min kollektion, oavsett prisgrejer. Jag tycker att om man inte har några färgglada skuggor eller vill börja med färg på något vis, då är det den här som man ska börja på. Här finns allting. Den finns också ett mindre variant med både 9 pans och med 12, tror jag det är. Det finns liksom i 3 storlekar. Men jag tycker definitivt att om du mest är hemma och sminkar dig och inte släpar med saker så mycket, köp den stora, du kommer ha all färg du behöver någonsin. Den har kostat 300 spänn också. Sjukt bra pris. Absolut värd varenda krona. Recommend, recommend. Sen var det det här då. Det var de ögongrejerna som jag hade. Angående brynprodukter så har jag 2 stycken samma fast ändå olika. Och den här var jätteäcklig av något slag. Den har spräckts på något. Jag undrar vad. Nasty! Oavsett i alla fall så är det 2 stycken brynprodukter. Det är Brow Soap ifrån Makeup Mecca, som är en brynsoap helt enkelt. Och NYX Da Brow Glue. Det här är mer som en gelé, och det här är som sagt en brow soap. Så det är 2 ganska skilda produkter, men jag älskar båda jättemycket. Alltså jag har använt den här så mycket, den här är så nasty. Älskar, älskar, älskar forever. Och NYX Brow Glue är relativt nytt för mig, men den är superbra, väldigt behändig. Det enda negativa är att den är egentligen inte jättebillig, för det är väldigt lite produkt. Oj, nej men titta, jag råkade trycka upp det. Det är väldigt lite produkt i den här. Oj, nej. Why waste it? Det är väldigt lite produkt liksom i själva i själva produkten, så nasty. Men den är skitbra verkligen, och den får brynen att sitta perfekt. Så älskar denna, så bra, I love it. Det är bryn och ögon. Jag hade lite glitterpalett och lite sånt som jag absolut måste ha med när jag pratar om mina absoluta ultimata favoriter. Jag har inte tagit med så mycket, alltså vi kan ju prata ögonskuggsbas om ni vill, den är väl på budgetsidan, men det är P. Louise Eyeshadow Base. Det är min absoluta favorit ögonskuggsbas, den kostar 10 pund så den är ju billig, men den skickas ifrån England och nu är det ju tull och tjopala tjopala, så ni får ta det för vad ni vill. Men jag älskar den, och den är väl på budgetsidan, men det är de ögonprodukterna jag har. Precis som jag pratade om i min andra video som jag hoppas att ni har sett, för jag kommer referera lite till det jag pratar om i den. Jag har ju inga fransar med inga mascara och sånt, för att ni vet vad mina favoriter är i budgetvarianter. Jag kan ju för sig ta fram den när vi ändå pratar om det, men i budgetfransar så är det ju mina, nej det var Marcel bara för det, de är också jättefina i för sig, det var Nathalie. Där har vi Nova. Nova fransarna ifrån Depend är ju mina också all time favoritfransar. Jag har inte en bättre frans, det finns inte en bättre frans än den här. Så bra, 99 spänn. Rekommenderar starkt, speciellt de här, alla de här i den här förpackningen ifrån Depend är mina, eller de är skitbra. Men just Nova är mina drömfransar. De är långa utan att vara jättelånga, de är flirty, de är nice. Men jag hade ju som sagt inga ögonprodukter med då. But it is what it is. Skål!
Jag pratar så mycket i en och samma veva i den här videon. Vad ska vi börja då? Ska vi köra primer? Jag har en primer, återigen mina två absoluta favoritprimers råkar vara high end, men den här älskar jag och kan inte leva utan. Den här är snart slut faktiskt, jag måste beställa en ny. Det här är NYX Bare With Me Hemp Radiant Perfecting Primer. Och det här är, som ni strax kommer att få se, den är väldigt lystrig, eller jag hoppas att ni ser i alla fall. Den har extremt mycket lyster i sig, också klibbig och får sminket att hålla super mycket bättre. Absolut en favorit. Och den är väldigt smidig att resa med. Så ofta tar jag faktiskt med mig den, även om jag sällan lämnar primerizing och så hemma. Så är den här galet bra. Lite återfuktande också, vilket är härligt. Yes. Foundation. Svårare. Jag har ganska många budget foundation som jag tycker också väldigt mycket om. Men jag tror ändå att det är de här två som jag måste säga. Och eftersom jag tog en matt och en lystrig på high-end sidan, så tänker jag att jag gör likadant på budgetsidan. Min favorit lystriga foundation är Perfect Hydrating Foundation ifrån H&M Beauty. Mwah! Chef's kiss, 129 spänn. Fenomenal. Så återfuktande, så fin lyster. Jag vet att ni är hundratals människor som har köpt den här på min rekommendation också. Med all rätt. Så himla bra. Älskar tuberna. Så bra. Den har ungefär medium täckning. Fantastiskt fin på alla sätt och vis. 10 av 10 poäng. Det plingade på dörren. Men den matta favoriten är HD Liquid Coverage Foundation ifrån Catrice Cosmetics. Den här finns för 89,99 någonting sånt på Lyko. Helt fantastisk. Jag har använt flera såna här även långt innan Catrice fanns tillgängligt i Sverige. Brukar köpa det i Spanien och så när vi är i huset och sådär. Helt fantastisk. Perfekt, som sagt, den är matt utan att torka ner. Alltså den torkar inte ut huden. Sitter jättefint, gillar allting. Jag hade gärna sett en pump, eller vet du det, någon annan typ av förpackning, ja, pump eller så, istället för den här droppen. Men den är helt fenomenal. Concealer har jag inte så många av mina favoriter just nu. Jag har tagit på väldigt mycket concealer sista halvåret och inte köpt så många samma liksom, utan testat mycket nytt. L'Oreal's Infallible More Than Concealer är ju chef's kiss. Jag älskar Catrice Liquid Camouflage. Men jag tar den här. Det här är Essence Camouflage Matte Concealer. Kostar typ 30 spänn. Löjligt fin finish. Det dåliga är väl att det finns extremt få färger då, men löjligt fin finish. Sitter jättefint, hög täckning, absolut fantastisk. Essence är ju väldigt underskattat och tycker väldigt bra om. Så superfin concealer, men jag har många favoriter. Dags att gå igenom listan, tror jag, vilka det är dags att köpa igen, för jag saknar några riktigt bra concealers i min kollektion. När det kommer till puder så är båda Isadora faktiskt. Och både det platta, eller det platta, det både det pressade och det lösa är från Isadora. Och det är Matte Fix Blotting Powder i Sheer Blonde. Och det är Loose Setting Powder i 03 Fair. Älskar båda, det här har ju varit en av mina absoluta favoritpuder i många år också. Den här är alltid med. Någon har sagt till mig att den här ska utgå och då dör jag. Jag vill gråta, slänga saker i väggen etc. Fantastisk, och löspuder är också helt magiskt. Jag älskar det. Jag gillar inte siften jättemycket, men pudret i sig är så trevligt, lätt att jobba med. Älskar. Båda de här pudrarna är minst lika bra som de dyra motsvarigheterna. I love you. I will use you a lot. Vad ska vi säga? Innan jag går in på highlighter, rouge och bronzer så tänkte jag prata om det här. Det här är Beauty Act, och Beauty Act har, nu ska jag visa dem, en contour kit, eller de har flera färger givetvis, men det här är contour kit i light medium. Det här är highlighter paletten i, det står bara Iconic Glow Kit, så det kanske bara finns en dag. Och sen så är det deras blush kit, och det här är Iconic Blush Kit. Och de här är, eftersom jag tog med en ansiktspalett i den dyra, så måste jag säga att jag måste säga de här också. De här är jättebra. Några älskade jag mer direkt, och några har jag växt in att älska. Tycker de här är jättebra. Det här är bland det bästa Beauty Act har släppt i sitt sortiment, förutom läppstiftet som jag ska prata om sen. Sjukt bra. Älskar, rekommenderar verkligen. Jo, de är lyxiga, pansen är bra, färgerna är snyggt valda. Jag gillar allting med de här. Och jag tror att det här är någonting som många av er skulle tycka väldigt bra om, måste jag säga. Jag har ganska mycket Beauty Act förresten nu när jag ser det framför mig. Vad ska vi göra sen då? Vi kör bronzer. Där har jag då ett stick och ett puder.
Bästa budgetbronsen är det här. Det här är Essence, nu ska vi se här, Sun Club Luminous Bronzer. De har gjort de förpackningarna på de här nyligen, men de är helt fantastiska, det är därför den ser så oanvänd ut. Sun Club har ni sett mycket på min kanal om ni söker. Det här är Sun Kissed in California. Jag har några olika färger och jag är lite osäker på vilken färg det jag har pratat om innan. Men det här är den färgen som jag oftast använder nu. Jag har en lite kallare också som jag tycker ganska bra om, men den här älskar jag mest. Superfin, gigantisk. Det är den här lite, ni vet, låtsas kokonöt smällen, så smällen, lukten. Så om ni inte gillar det så kommer ni nog inte gilla den, men bronsen i sig är magisk. Contour kittet, eller bronsen som jag tänkte prata om, det är just det här färgen, är contour. Det här är H&M Beauty's foundation, nej, face stick, och jag har den här i, just den här är face stick contour light. Någon sa att de här skulle utgå, då blir jag också tokig, för det här är ett galet bra kap för pengarna, kostar under 100 spänn, finns i rougefärger, contour, bronzer etc. Helt sjukt fina. Och jag älskar dem. Skål. Men jag måste säga liksom att jag blir skitledsen om de här inte finns kvar sen, för de här är verkligen något av det bästa som H&M Beauty har att bjuda på. Så om de finns kvar när den här videon går upp, buy them now before they are gone. Om de nu är på väg bort då. Rouge, samma sak där. Jag har ett flytande och ett puder. Mitt absoluta favorit flytande rouge är Milani's Cheek Kiss Blush. Jag har i Rosé Romance och jag vill köpa alla färger. De här är så fina. Just den här färgen är så här härlig, mörk, vad ska man säga, djupare ros liksom, djupare rosa av något slag. Den är så fin, nu tog jag ganska mycket för att ni ska se, men jag älskar denna, den är så bra, de är så lätt att jobba med. Extremt lika Glossier's Cloud Paint som också då är en favo. Och puderrouget som jag älskar och ärligt talat är mitt absoluta favoritrouge, det är Max Factors, vad heter de, Cream Puff Blush tror jag. Det är lite avskaft, men jag tror att det är Cream Puff Blush, men det är i alla fall i färgen Allure Rose. Och den här är så här lite, vad ska man säga, skimrig men inte glittrig. Och så är den en sån här rosig ton igen, eller vad ska man säga, lite bronsrosa, rostigt, jag vet inte riktigt. Älskar denna, den är så fin och den passar också till allting. Precis som jag pratade om rouget i high-end-varianten, så är det här ett typ av rouge som passar allt, alla looks, alltid, vid alla tillfällen. Bästa budget-highlighten, svårt. Jag slängde rouget på golvet nu, om det gick sönder så gråter jag. Jag tror att Indie Beauties Celina får vinna highlighten faktiskt. Det här är en av mina mest använda highlighters i hela min kollektion. Fantastisk formula, fantastisk färg på mig. Älskar förpackningen, älskar Indie Beauty, älskar Therese, jag älskar allting som har med den här att göra. Och den är verkligen så bra, ger ett jättetydligt lyster, alltså mycket, mycket, mycket glow. Den är väldigt stark liksom, och den är inte någonstans glittrig, utan den är bara, it is sickening hur fin den är. I absolutely love it. Jag kan inte visa den på nu för att jag har lagt på 7 lager highlighter redan, men jag älskar den här, den är så bra och inte speciellt dyr, så jag gillar den super mycket. Oh, jag hade en ögonprodukt till bara för att jag sa att jag inte hade det. Jag har Epic Ink Liner ifrån NYX. Det här är julkollektion färgen på pennan, alltså utsidan. Det här är marknadens bästa eyeliner tycker jag. Det säger swoop swoop och så är det färdigt. Den här och Benefits Roller Lash, som jag tyvärr inte har kvar i min kollektion för den är slut, är mina två favoriter. De är så bra och den här gör liksom streck som inget annat. Jag kan göra allt med den här. Säger det och så är man klar. Älskar, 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 älskar. Ska jag säga det en gång till? Om ni inte förstod. Jag älskar denna. Setting spray, setting spray. Där får lilla beauty ett vara med. Jag fick ett utskick för några månader sedan. Då hade jag redan testat Dewy Coco Setting Spray som är min absoluta favorit. Men jag fick ett utskick med alla tre. All Day Matte Setting Spray har jag inte testat jättemycket, för jag tror att jag kommer tycka om den mer till sommaren eftersom den är lite matt. Men de andra två, Hydra Prep Setting Spray och Dewy Coco är från Beauty Act, är så bra. Älskar dessa. De är verkligen, jag kan inte beskriva med ord, nu ska vi se. De har så fina mistar. De har ingen jobbig doft, de är väldigt återfuktande, de är väldigt fina, de sätter sminket jättefint. I love them, och jag tror att den här mer matta varianten, den har
den har en verkligen en fin potential till sommaren tror jag. Så jag tänker att jag visar allihopa, men jag ska säga att det är de här två som jag använt mest. Och den här mattan blir säkert bra i sommar, men jag gillar de här jättemycket. Det måste vara en av mina favoritbudget. Jag kunde inte komma på riktigt. Jag har några från Catrice som jag tycker om och sådär, men jag tror att det här är mina absoluta favoriter, setting spray i budgetväg. Och älskar också, alltså det är lite snålt med produkt, för det är bara 50 ml, men det gör också att de är så jäkla smidiga att ta med på ställen. Och det gillar jag. Även om jag inte reser så mycket nu, så planerar jag ju att göra det lite mer när den här panoraman är över. Ni som vet, ni vet. Läppstiftet som jag pratade om innan från Beauty Act är inget konstigt. Satinläppstiften från Beauty Act är galna i huvudet. Och den här färgen som heter Instant Bare är sjuk. Jag har inte sett mycket läppglans kvar nu, för att jag pratar så. Det här är min perfekta My Lips But Better. Den är jätteskön att ta på sig. Den är lätt att ta på för att det är en så perfekt färg. Jag älskar caset, det är lyxigt. Det känns lyxigt, det är inte dyrt. Jag älskar allting med det här läppstiftet. Och det här läppstiftet är mitt absoluta favoritläppstift någonsin i hela världen. Jag handen på hjärtat. Jag älskar den här, den passar till allting. Och då menar jag allting. För mig då, för mina hudton, mina färg på läpparna, allting. Jag älskar den här, den är magnifik. Och även, jag var tvungen att ta två läppglans för att jag kände mig som en dålig mamma annars. Även läppglansen ifrån Beauty Act är sinnessjuka. Det här är min favoritfärg, det är Feeling Peachy. Men vi ska inte glömma de nya lifterglossen ifrån Maybelline. Alltså, de här är sjuka. Just det här är Topaz, jag använder alla olika. Idag tidigare så använde jag Amber, älskar. Det finns också en väldigt genomskinlig som heter, ja, spelar ingen roll. Fantastiskt, men alltså jag är besatt av de här. De är minst lika bra som Fenty Beauty's gloss. Och de finns i fler färger, lättillgängliga, kostar typ en hundring eller strax däröver. Jag vet inte vad jag ska säga, helt sjuk i huvudet. Så den här kombon har jag ju använt liksom i månader. Jag vet inte, jag är besatt. Och jag vet inte hur jag någonsin ska komma ur fanken att vara besatt av det. Och nu är jag trött. Det blir långa videor ändå det här. Jag älskar budgetsmink och allt det här skulle kunna kosta dubbelt så mycket än vad de redan gör, och jag skulle köpa dem. Handen på hjärtat alltså. Jag skulle rekommendera dem, jag skulle köpa dem själv. I would do it again. De här är löjligt bra. I love them. You should love them as well. Ärligt talat. Glöm inte bort att kika på high-end-varianten och lova att lämna alla era åsikter om produkterna här nedanför. Vad tycker ni? Vad är era absoluta goals-produkter etc. Så diskuterar vi helt enkelt nere i kommentarsfältet. Tack så mycket för att ni tittar på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera innan du går härifrån. Så ses vi igen i min nästa video. Hejdå!